stort uttag av fisk, stor påverkan på bottnar borde generellt vara förbjudet i skyddade områden. På den marina sidan så finns det en stor utvecklingspotential om man uttrycker sig på det sättet. Det är ju ett långsiktigt arbete och det gäller ju på något sätt att få med både kommuner och verksamhetsutövare och så på de här planerna så att alla är överens om hur vi ska skydda våra miljöer. 10% av världens hav skulle vara skyddade till år 2020 enligt FN:s hållbarhetsmål. Samma 10% gällde i Sverige. Och vi nådde det målet. Idag räknar man att 14% av svenskt vatten är skyddat. Frågan är bara hur skyddade de skyddade områdena faktiskt är. Kritik har kommit bland annat från Naturskyddsföreningen. Hittills har det väl inte fungerat så bra. De skyddade områdena har ju inte tillräcklig reglering för till exempel fiske eller sjöfart och sådana påverkansfaktorer som kan ha en negativ inverkan på ekosystemen på utpekade värden i områdena. Det är lite av det man kallar för pappersparker. Det är områden som är skyddade på kartan, rutor på en karta, men inte har verklig reglering i praktiken. Det är just fisken i våra hav som verkar ha blivit förbisedd i planeringen av marina skyddsområden. Nyligen har man bestämt att inrätta fler fiskeregleringar i ett antal av områdena, men det verkar inte vara för fiskens skull. I beslutet kan man istället läsa om hur det gynnar bottnar, sjöfåglar, tumlare och andra däggdjur i området. Bara ungefär 1% av svenskt vatten är helt fiskefria områden. Trots att forskning visar att fisk i sådana områden ökar i både storlek och antal. I vissa andra delar av världen är det självklart att skydda både fisk och ekosystem i marina skyddade områden. Men i Sverige har skydden sällan varit förenade. I vissa marina skyddade områden får man till och med tråla. Det är ju en bedömning man gör om de naturvärdena som området har pekats ut för att skydda. Om de påverkas negativt av den verksamheten, då behöver man ju begränsa den. Men samtidigt så är det ju så. Vi kan ju inte gå längre än vad som krävs för att uppnå syftet med det skyddade området. Så står det i miljöbalken. Att man bara får införa regleringar och restriktioner som är till för att uppnå syftet med områdesskyddet. Det handlar alltså mycket om hur man har formulerat syftet. Om det till exempel bara är en sorts botten man ska skydda så blir det svårt att stoppa trålning efter fisk i det området. Om vi hade syften med skyddade områden, bevarande mål som handlade om att skydda helheten, att skydda fisken och fiskens roll i ekosystemet, att tillåta sig djupa mjukbottnar som ofta trålas på, att tillåta dem att återhämta sig och utvecklas. Då skulle ett sådant syfte medge större reglering av fiske. Sen dessutom så ser man inte tillräckligt väl på ekosystemeffekterna av vare sig bottentrålning eller pelagisk trålning i de skyddade områdena. Till exempel områden som ska skydda tumlare. Där kan storskalig pelagisk trålning tillåtas. Hur påverkar det tumlarens förmåga att hitta föda? Den typen av interaktioner tittar man inte på i det marina områdesskyddet idag. Under samlingsnamnet marint områdesskydd ryms flera olika sorters områden. Det finns Natura 2000-områden som ingår i ett nätverk av områden som skyddas av EU. Där finns en lista av arter och habitat som bedöms som skyddsvärda. De områden där tumlarna skyddas i Östersjön är exempel på Natura 2000-områden. Sedan finns det marina naturreservat som kan etableras på initiativ av länsstyrelser och kommuner. De kan då själva formulera syftet med skyddet.
Det starkaste skyddet vi har är nationalparker. Där tar regeringen beslut och staten äger marken. Idag har vi bara en marin nationalpark i Sverige. Att dyka i Kosterhavet är fantastiskt. Jag skulle vilja påstå att det tåls jämförelse med vad som helst worldwide. Vi har djuprännan här som gör det speciellt. Artrikedomen. Att gå ner i vattnet med den vetskapen att man dyker i Sveriges mest artrika hav och kommer att få se mycket. Och det finns mycket att upptäcka. Det är klart att det är jättefint. Syftet är att skydda den biologiska mångfalden, både över och under ytan. Vi pratar om 6 000 olika marina arter. Sen har vi ungefär lika många på land, så att då pratar vi alltså om 12 000 arter. Här har vi en sån här Stilla havsostron. Det är en invasiv art som vi är lite rädda för att den tar över på vissa ställen. Och den finns ju efter hela västkusten nu då. Den har inte funnits här tidigare, så att lite oro finns att den konkurrerar med ut kanske blåmusslor eller vårt europeiska platta ostron. Nationalparken bildades 2009 då, och från det datum så har vi då haft resurser för att sköta om området, och bland annat så ligger vi här uppe i norra Bohuslän ligger vi illa till vad gäller strömmar utav skräp. Alltså marint skräp som kommer in utifrån hela Nordsjön. Vi städar, eller vi låter städa 86 kilometer stränder i det här området. Det är så pass mycket runt alla kobbar och skär. Och i genomsnitt så plockar vi 15 ton marint skräp varje år. Det gjordes ganska omfattande inventeringar inför bildandet. Och det sattes upp mål för olika miljöer, alltså djupa och grunda bottnar, hård och mjukbottnar och så vidare. Och både arter och miljöer. Sen måste man ju följa upp det också. Vad sker det någon förändring? Kan vi uppnå våra mål? Möjligheten till att ha en bra förvaltning och ett bra skydd är ju väldigt mycket sämre eller mindre om man inte lägger tillräckliga resurser på det då. Det finns ju en gammal tradition att förvalta skyddade områden på land. Om man ser kunskapsmässigt och organisatoriskt och så vidare. Men när det gäller havet så är det väl i princip Kosterhavet som har liksom varit först här då. Men det finns ju många fler skyddade områden, marina miljöer, och det ska ju bli fler skyddade områden. Och då måste man också ha en tanke om förvaltningen där då. Men när man rör sig omkring i den vackra skärgårdsmiljön i Kosterhavet kan man regelbundet se sådana här trålbåtar. Så även där skyddet ska vara som starkast tillåter man utbredd mänsklig påverkan. Det här har kritiserats från vissa håll, medan andra ser Kosterhavet som ett bra exempel på hur man kan få mänsklig aktivitet och naturskydd att fungera ihop. Vi har då till våran hjälp en skötselplan där vi har satt upp mål för naturen, för de biologiska värdena, men också mål för hur vi ska kunna nyttja det här hållbart, de biologiska värdena. För syftet är att skydda och bevara, samtidigt så ska det vara tillåtet att kunna utnyttja området eller nyttja området hållbart. Vi har ju
ett litet småskaligt trålfiske efter räka som vi tillåter i delar utav nationalparken. I det området som i den djupa fjorden där vi har mjukbotten. Och med dagens kunskap så bedömer vi att vi kan tillåta det här trålfisket då, som har pågått i fjorden sedan 1903. Och man måste ha särskilt tillstånd att få tråla. Och för att få det här tillståndet så går de en liten utbildning hos oss där vi förklarar värdet av all den här biologiska mångfalden och värdet av att hålla sig till reglerna och skydda de områdena som ändå är skyddade då. Vi har ju liksom begränsar ju den mänskliga påverkan genom att det är inte tillåtet att bygga brygger och hamnar och dra kablar och massa sådana saker är ju begränsade då i och med att det är en nationalpark. Så att det blir ju ingen annan sån fysisk exploatering i området då. Fler marina nationalparker är på gång. Bland annat i Nämndöskärgården utanför ostkusten. Det nya målet är att 30% av världshaven ska vara skyddade till år 2030. Och att vi får fler skyddsområden av alla sorter välkomnas av kritiker och havsentusiaster. Men de verkar också överens om att kvaliteten på skydden behöver förbättras. Jag tror att siffermålen behövs för att det ska finnas och vi måste uppnå det här. Samtidigt det viktigaste är ju att säkra att de skyddade områden verkligen skyddar. Att vi faktiskt har relevant reglering av skadlig verksamhet. Att vi ser över sjöfarten. Vad är det för typ av sjöfart, båttrafik som får tillåtas i de skyddade områdena? Att vi reglerar fisket ändamålsenligt i skyddade områden. Men det jag noterar nu är att det finns en vilja hos övriga berörda myndigheter att satsa på detta. Och det här hänger också ihop naturligtvis med olika direktiv från EU som även Sverige tillhör då, att vi måste faktiskt leva upp till vissa saker då. Så att det går åt rätt håll. Det går att göra förändring i positiv riktning då. Och hoppet och hoppfullhet tror jag är en jätteviktig sak. Och även om man då visar upp och pratar om våra utmaningar som vi har som mänsklighet, så är det väldigt viktigt att visa vad kan du göra för någonting. Vad kan vi göra i förvaltning? Vad kan beslutsfattare ta för beslut så att det liksom jobbar åt rätt håll. Hopplöshet tror jag är en väldigt farlig väg att gå in i och bara känna att det går illa. Vi har fortfarande stora möjligheter att få en jord i balans om vi tar rätt beslut och gör rätt åtgärder.